Så, här är vi hos Carl Andersson och Söner, owner av det helt med Machine. Vi är bort från din stationer. They now finally have bought a new Weber Machine from us. This is the Heseman model. Electronic fan, and we are now going to try and make it standing. So, hold on.
tittar på